Men fortfarande. Snurra snabbare! Du ska snurra själv. Snabbare, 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 snabbare. Fortare. Snabbare! Snurra! Du kan inte stanna. Så, så. Kör, kör, kör. Kör! Slå! Slå! Nej, men. Ställ dig upp! Nu, slå! Allt vad du har framför dig! Slå uppåt! Slå här! Här! Slå då! Slå nu, vi gör här! Uppåt! Vad är det, när den går sönder får jag alla springa och ta! Var beredda! Snälla runt! Framåt! Framåt och slå! Tre steg! En, två, slå allt vad du har! Och sen lite höger! Du måste snurra lite till och sen slå! Upp! In höger! Rakt fram nu, upp! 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 Upp. Där. Ah, vänster, vänster, vänster! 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 Så! Snart! Nu var det där! Du är där! Fortsätt! Kom igen nu! Nu, där! Där! Stå! Mer! Mer! Fortsätt! Fortsätt! Hårdare! Vänster! Hårdare åt vänster! Vänster! Mer! Ja, där. Där har du. Slå allt för. Mer. Hårdare. Jag börjar tröttna. Framåt. Där. Höger. Gå höger. Tre steg. Där. Vrid med överkroppen. Där. Allt för. Nu! Hårdare! Mer! Du måste slå sönder hela! Så, mer! Det här är du om du är otrogen mot mig! Mer! Där!